Du ska vara välkommen att lyssna till ett program som kommer ifrån Radio Adventkyrkan och vi sänder 30 minuter framåt. I det här programmet ska vi tala om en viktig konstruktion i din kropp. Den ska nämligen tåla belastning. Den ska ge ett skydd. Och sen ska du kunna röra dig åt olika håll. Vad den konstruktionen handlar om, det ska du få höra om i det här radioprogrammet. Hälsoprogrammet ifrån Radio Adventkyrkan. Hörru du, försök inte. Det här är Radio Adventkyrkan. Nu så har vi kommit till Hultafors hälsocenter och där har vi träffat chefen för sjukgymnastiken Sven-Erik Roslin. Och han har specialiserat sig på ryggskador och har en sån fin titel som specialist i ortopedisk medicin. Och ja du Sven-Erik, det här med att ha råg i ryggen, det är i stort sett ett symboliskt psykologiskt talespråk som man har för att definiera en stark person, men vi ska prata lite mer om det här med att ha en stark rygg. Ja just det, det här hälsoprogrammet kommer att handla om din rygg. Du kommer att få många tips om hur du kan klara en rygg som du eventuellt har ont i. För det är väldigt många människor som har ont i ryggen eller ryggproblem. Det här är alltså hälsoprogrammet ifrån Radio Adventkyrkan och vi sänder varje måndag ett hälsoprogram härifrån. Sen ska jag också tala om att du kommer att få ett vegetariskt matrecept i det här programmet. Idag kommer det att handla om linssoppa så här i vinterkylan. Inte för att det är så speciellt kallt just nu i Stockholm, men ändå. Linssoppa, det är kanske inte så många som äter linssoppa idag. Så det receptet får du om du hänger med i det här radioprogrammet. Och jag heter Alpo Stålberg. Välkommen! I min rygg! Idag så kan man sätta in olika reservdelar på en människa. Till och med hjärta har man ju lyckats med till en viss del. Ett artificiellt hjärta. Hur är det med ryggrad? Kan man sätta in en konstgjord ryggrad? En konstgjord ryggrad hade ju varit kalas i många sammanhang. Men det visar sig vara mycket problematiskt då ryggraden, ska vi säga, har tre huvudfunktioner. Den ena är ju då att den ska kunna tåla belastning uppifrån och ner. Det vill säga man håller något i armarna, till exempel ska ryggen tåla det också. Det andra är att den ska skydda de nerver som ligger inne i ryggraden som kommer från hjärnan. Och det tredje är ju att den ska också kunna röra sig. För ryggraden har ju en betydlig rörlighet. Till exempel när vi böjer oss framåt mot golvet så försiggår det väldigt mycket i ryggraden där. Och när vi vänder oss om på gatan efter någon vi känner till exempel så händer också det i ryggraden. Så det är tre viktiga saker som konstmaterial nog inte alls kan klara av. Så det tror jag vi får vänta mycket länge på. Oh, min rygg! Om du skulle ta och beskriva ryggraden, hur den är konstruerad, hur skulle du göra det då? Ja, om man enkelt skulle berätta om det så är den ju uppbyggd av 24 rörliga kotor. 7 i halsen och 12 i bröstryggen och 5 nere i ländryggen. Och det är ofta de 5 nedersta kotorna i ländryggen man pratar om när man talar om ryggen.
De fem kotorna ska då inbördes fungera väl tillsammans med hjälp av ledapparat och muskelapparat och ledband som då ska göras en stabil enhet. Och det säger sig själv att en sån konstruktion har vissa svagheter. Och att man inte hur som helst kan behandla den utan att den då också kan ta skada. Emellan de olika kotorna, där finns ju också diskar. Ja, det är ju en mycket intressant sak det här med diskarna. För man menar nog att det är disken som är källan till de största bekymren och smärtorna i ryggen. Ett ryggskott till exempel är väl troligtvis betingat av ett sår i disken. Hur är det? Sitter mycket nerver och sånt i dem också? Nej, i disken sitter inte mycket nerver. Men i diskens omedelbara närhet så sitter det ju däremot många nerver. Det så kallade spinalnerverna som kommer från hjärnan och ska ut ner i bena. Och det vi kallar ischiasnerven. Det kommer alltså ut nerifrån ryggraden längst nere med olika rötter från de olika nivåerna och går tillsammans till en lillfingertjock ischiasnerv. Det gör ont i ryggen. Du nämnde tidigare här om ledband och muskler och så vidare. Vad har de för funktion? Ledbanden är då en passiv stabiliserande effekt på ryggen. Säg till exempel om du sätter dig ner och lutar dig väl tillbaks mot ryggstödet och slappar helt av. Inga muskelaktivitet. Om vi inte då hade några ledband så skulle ju kotorna falla isär som legoklossar. Men nu håller alltså de här ledbanden ihop ska vi säga legoklossarna, ryggkotorna. Och musklerna då? Ja, musklerna ser ju till att vi kan röra oss och när vi själv önskar det ger en signal från vår hjärna ner till musklerna så kan vi då prestera vissa ting. Musklerna har ju också en väldigt viktig funktion när det gäller att öka blodgenomströmningen och överhuvudtaget få igång aktiviteten i ryggen och andra kroppsdelar. Revbenen, de är anslutna till ryggraden. Fyller de någon funktion också som hjälper ryggraden? Revbenen är då bildar ju en sorts tunna där lungor och hjärta befinner sig innanför. Och bröstryggen är den stelaste delen av hela ryggen. Nacken är den rörligaste och sen kommer lenden och så sist bröstryggen. Och där har man också minst problem ifrån när det gäller ryggskador. Ryggskador, när man får ett ryggskott, vad är det som händer då? Ja, det är många teorier om det här. En teori går ut på att man får ett sår i disken som då smärtar. En annan teori är att man får en låsning mellan några leder i ryggen. Och en tredje teori kan vara att det fastnar någonting i ett led. I min rygg! Vad gör man när man får ett ryggskott? Ja, först ska man ju helst undvika ryggskottet. Och det kan man väl göra om man bara har lite kunskap. Det är ju faktiskt så här att många av oss går runt och känner trötthet i ryggen. Denna trötthet det är en signal som vi borde vakna för och göra någonting åt.
För oftast, nästan alltid, så föregås ett ryggskott av den här tröttheten. Och kan man då vara känslig för det och behandla sin rygg väl, så slipper man det här ryggskottet i många, många tillfällen. Men om det kommer ändå? Ja, om det kommer så är första bud att man vilar. Att man inte bara spelar tuff och går vidare, utan att man låter ryggen få en chans att rätta upp sig bara av att vila. Hur länge då? Ja, det är ju så olika, men från 1 till 3 dagar brukar man väl kunna säga. Kan läkare och sjukgymnaster erbjuda någonting annat än vila? Ja, läkarna brukar kunna föreskriva vila och smärtstillande tabletter. Tyvärr är det väl så att man kommer inte åt någon sjukgymnast medan det är akut. Och, det brukar alltså bli på det viset att man hinner bli frisk och bra på många sätt innan man får tid hos sjukgymnasten. Och då är problemet oaktuellt. Jag ska säga precis som det är. Jag råkar komma åt knappen på radion och så fick jag höra det här programmet. Något som jag aldrig har hört förut. Och det är bra. Det är jättebra. Sven-Erik, det här med att ha ont i ryggen, det har ju nästan blivit en folksjukdom. Ja, det kan man verkligen säga, för att bland svenska folket så får 80% någon gång problem med sin rygg, vilket är stora siffror. Och problemen är störst, visade sig i statistiken, kring 30-årsåldern, mellan 30 och 40 år. Det är ju mycket allvarligt när man kanske behöver sin rygg som mest. Men hur uppkommer det? Ja, det är väl en del olika idéer på det här området. Nu var det så att min son, han började skolan här för ett år sedan i första klass. Och då fick ju alla barnens eleverna sitta i skolbänkarna och på stolarna där i skolan. Och där, redan så tidigt, så grundläggs ryggproblemen, måste jag få lov att påstå. För att Den enskilt största belastande sak man överhuvudtaget kan göra på sin rygg, det är nämligen att sitta. Och sitter man då fel, så får man större chans till att få ryggproblem. Du menar att det finns skolbarn redan på lågstadiet som har problem med det här? Det finns det ju givetvis, men jag tror att du grundlägger ett ryggproblem längre fram i livet, redan i första klass och upp genom skolåldern. Finns det några andra riskfaktorer? Ja, jag vill trycka än en gång på det här med att sitta. Det är så pass allvarligt att man bör göra allt man kan för att sitta riktigt. Andra riskfaktorer kan ju vara att man har en dålig säng. Att man ligger fel. Både det att sitta och ligga är ju ting man gör över lång tid. Och saker man gör över lång tid, då ska man vara speciellt observant på. Monotona arbetsställningar och monotona arbeten måste väl i så fall också påverka? Det gör det absolut. Och det är också någonting som man gör över tid. Många säger till exempel att jag fick ett ryggskott, jag lyfte den och den saken. Jag tror inte att det var det att du lyfte just det som var ditt problem. Utan du har alltså grundlagt ditt ryggproblem långt innan. Och så gör du ett eller annat som då utlöser det, så du får ett akut problem. Men innan dess har du alltså förstört din rygg på ett eller annat sätt. När det gäller att sitta, så sitter vi oerhört mycket. Vi sitter och äter frukost. Vi sitter på väg till jobbet, vi sitter i jobbet, vi sitter och äter lunch, vi sitter på jobbet, vi sitter på väg hem, vi sitter och äter middag, vi sitter och ser på tv, vi sitter hela dagen. Det knäcker ryggen. Så du vill föreslå? Jag vill föreslå att
när man nu sitter så mycket att man skaffar sig en optimal sitt hjälpmedel, och där måste jag få föreslå balansstolen som ett mycket lämpligt stol. Tunga saker då? Har du några goda råd där? Att lyfta tungt är ju alltid förenat med en viss fara. Men om man lyfter riktigt så reduceras ju risken betraktligt. Så det man ska tänka på det är alltså att lyfta med benen med rak rygg. Det som vi ofta gör är att vi lyfter med ryggen med böjd rygg. Vilket då är farligt för ryggen. Kan vi bara komma ihåg det här att vi håller rak rygg och böjer i knäna och lyfter med benen, så tål vi faktiskt att lyfta rätt så mycket. Jag har hört också att man ska hålla det nära in till kroppen. Ja, det är riktigt. Håller vi det nära kroppen så minskar belastningen på ryggen. Det är ju den här kända matematiska lagen som moment är lika med kraft gånger arm som gäller i detta sammanhang. Och det visar ju sig också att om vi bär till exempel en ryggsäck så kommer vi ju så nära ryggraden vi bara kan. Och det är också ett mycket lämpligt sätt att bära saker och ting i ryggsäck. Så det här modet är egentligen ganska bra? Ett mycket vettigt mode. Känner du till någonting om rökning även påverkar ryggen? Ja, detta är ju då ett svårt område att bege sig in på. Nu är det väl vissa undersökningar som visar till att rökare har större ryggproblem än icke-rökare. Vilket skulle kunna ha samband med att de små blodkärlen i ryggen får sänkt blodgenomströmning hos tobaksrökaren. Och därmed får man dåligare näringsförhållande i ryggen, så att degenerationen ökar fortare hos rökaren än hos icke-rökaren. Skulle ett stort sockerintag också kunna påverka näringstillförseln? Ja, min gamla lärare sa alltid att sockret äter kalket ur ryggen, och att det var sockret som säkert var boven till många ryggproblem. Det är möjligt att han hade rätt. Programmen i Radio Adventkyrkan varje vecka. Oh, vad det gör ont i ryggen. Finns det några andra faktorer, till exempel inre spänningar, kan det påverka ryggen? Ja, nu kommer du in på ett ämne som är lite svår genomträngligt. Man pratar ju ofta om psykosomatiska sjukdomar. Och här har vi då ryggproblemen som en av de vanligaste problemen när det gäller det här. Det visar sig nämligen det att människor med ryggproblem lätt får en psykisk överbyggnad på ryggproblemet. Vi tror väl att det är ryggproblemet som är det primära, men att man
i organismen reagerar med en, på ett psykiskt sätt för sig, överför sin ryggproblem, vilket då försvårar läkeprocessen. Och man blir så kallad, man lever in i sin ryggroll. Kan du förklara det här med ryggroll? Jag lever som om jag var sjuk i ryggen. Jag talar med mina anhöriga som om jag var sjuk i ryggen. Och kan inte göra det och inte det. Och det blir en roll som jag lever in i och som andra lever för mig. Det vill säga min fru eller mina anhöriga säger, oh, ta inte den tunga saken där, det ska jag lyfta för dig för du har ju ont i ryggen. Och det är att leva i en ryggroll. Vi har ju nämnt det här om att sitta mycket och så vidare. Finns det andra saker som man kan göra för att undvika belastningsskador på ryggen? Ja, någonting som vi inte har varit inne på så mycket, det är ju motion och träning. Det är en sak som är mycket viktig. Och eftersom vi vet att god kondition är färskvara, så är det någonting som vi måste bygga på alltid för att hålla oss i fin form. Och det visar sig det att om man tränar och håller igång, som kan man säga, så mår ryggen mycket bättre. Vad för slags träning kan man då göra när man har problem med ryggen? För jag tänker att man kan inte hålla på med all slags träning. Om man inte har problem med ryggen så kan man väl hålla på med det som man tycker är kul. Har man problem med ryggen så blir det kanske något mer begränsat, det är sant. Det som man ska tänka på, det är att undvika belastning på ryggen. Där kommer för exempel det här med att jogga in i bilden som en kanske för stor belastning. Men då är cykeln ett utmärkt hjälpmedel för många av dem som kanske gärna ville jogga, så kan man ta till cykeln. Simning? Simning brukar vara bra. Även om det är akut problem så är det mindre lämpligt. Och sporter som man direkt ska undvika? Om man är osäker på vad som är lämpligt så kan man väl tala med sin sjukgymnast eller läkare för att få ett råd. Du lyssnar till ett hälsoprogram från Radio Adventskyrkan. Om man vill ha lite avslappning för ryggen, vad gör man då? Man känner sig spänd och trött. Om man känner att ryggen har behov för att vila, så ska man lägga sig ned och lägga en handduk i svankryggen längst ner för att stödja den. Och vill man sen ytterligare så kan man lägga upp benen på en pall för att få ytterligare avspänning. Du lyssnar alltså till ett hälsoprogram ifrån Radio Adventkyrkan, och det var våran reporter Anne-Maj Sandström som hade varit på Hultafors hälsocenter och träffat en ryggspecialist. Han vet det mesta om ryggar. Nu ska vi ta och byta musik. Om du hämtar papper och penna så står jag på musiken och så får du höra det här receptet på linssoppan. Vad sägs om ett recept på en linssoppa? Jag tror inte det är så vanligt att du äter linser. Och den här linssoppan, den är väldigt god.
Den här är till 4 personer ungefär. Linssoppa alltså. Du tar 1 deciliter linser. Och så tar du 2-3 potatisar. Skalar dem. 1 bit selleri. Och så tar du 1 gul lök. Och så tar du 1 liten purjolök. Två stycken vitlöksklyftor. 1 morot. 1 matsked olivolja. 1 liter buljong. Då kan du ta 1 grönsaksbuljong då. Och så smaksätter du med timjan, mejram och lite salt. Och då gör du så här att du krossar vitlöken. Hackar den vanliga gula löken och purjolöken. Och sjuder i olja på svag värme. Och så häller du buljongen och kokar tillsammans med linserna i cirka 15 minuter. Och de här rotsakerna, de kan du ju skära små tärningar om du har lust. Eller på annat sätt. Och så när det här alltihopa har kokat i 15 minuter så smaksätter du det med timjan och mejram. Och strör lite hackad persilja över. Det var väl inte så svårt. Du hackar vitlöken och vanliga löken och fräser det i lite olja. Och så häller du buljongen i en kastrull. Och så låter du det koka tillsammans i 15 minuter. Och smaksätter med mejram och timjan och strör över hackad persilja. Ska ta ingredienserna en gång till. Till linssoppan alltså. 1 deciliter linser. 2-3 potatisar. Så en bit selleri. 1 gul lök. Och så lite purjolök. 2 vitlöksklyftor. 1 morot. Och så var det lite olja till stekningen. Olivolja helst då. Och 1 liter buljong. Grönsaksbuljong då. Timjan, mejran, salt och hackad persilja. För att garnera och få lite smak på det. Strax innan serveringen. Lycka till! Och det här programmet, det kommer ifrån Radio Adventkyrkan. Vad tycker du? Det här är kul. Ja, visst är det. Det här är roligt. Men någonting som är ännu roligare är att imorgon så börjar den vegetariska matlagningskursen här på Tunnelgatan 25. Om du vill vara med på den så ska du ringa telefonnummer 21 20 24. 21 20 24. Den här vegetariska matlagningskursen, den pågår 5 gånger och avslutas med ett julbord. Vad som innehåller i den här kursen, det är att det kommer att vara en teoribit och en praktisk bit. Och så, ni som har lagat maten tillsammans, så äter ni också tillsammans. Dr. Hans Löfgren kommer att tala om näringslära, alltså den teoretiska delen. Och så lagar ni maten och får undervisning hur ni ska laga en god vegetarisk rätt. Och så äts det där upp. Perfekt. Nu är det så här att det här är senaste laget som du ska ringa och anmäla dig till kursen, för vi börjar imorgon 17:30. Så om du snabbar dig på nu idag, ringer telefonnummer 21 20 24 så kommer du med på kursen. 21 20 24 är telefonnumret hit till Radio Adventkyrkan. Lämnar du namn och adress på den där telefonsvararen som du kommer att möta där, så tar vi kontakt med dig sen. 17:30 imorgon börjar den vegetariska matlagningskursen. Ring in idag 21 20 24. Lämna namn och adress och telefonnummer så tar vi kontakt med dig. Ja,
Det var väl roligt. Och nu säger vi tack så mycket härifrån Radio Adventkyrkan, och jag heter Alpo Stålberg. 21 20 24 var telefonnumret. Hej då!